Hej, nu ska jag gå igenom några speciella vinklar med dig. Den här första bilden som du ser här, så har jag två stycken vinklar. Det som är speciellt med dem är att de har ett gemensamt vinkelben. Det vill säga den här, det är gemensamt. Och förutom det, att de har det här vinkelbenet tillsammans, så ser du att de tillsammans så bildar de en rak vinkel. Alltså vinkeln alfa och vinkeln beta tillsammans blir en rak vinkel. Alltså vinkeln alfa plus vinkeln beta blir en rak vinkel, alltså 180 grader. Och sådana vinklar som blir bildade tillsammans 180 grader kallas sidovinklar. Det var det ena, sidovinklar. Följande exempel. Om två stycken linjer skär varandra, det vill säga att de inte är parallella, så märker du att de här vinklarna som är mitt emot varandra, de blir lika stora. Det vill säga den vinkeln är lika stor som den vinkeln. Vinklar som är lika stora betecknar man alltid med samma beteckning, det vill säga i det här fallet alfa har jag ritat för båda två. Men också de här vinklarna är lika stora. Det vill säga den är lika stor som den. Så vinklarna som är mitt emot varandra är lika stora och de vinklarna kallas vertikalvinklar. Så där är två stycken nya ord, ordet sidovinkel och vertikalvinkel. Och det här kan vi använda då när vi räknar ut olika vinklars storlek. Här ska komma två exempel. Hur stor är vinkeln alfa? Nu ser du att de har ett gemensamt vinkelben. De bildar tillsammans en rak vinkel. Alltså är summan av de här två vinklarna 180 grader. Så alfa är alltså 180 grader minus den där vinkeln. Så alfa är lika med 180 grader minus 147 grader. Det vill säga alfa är 33 grader. Beteckna alltid ut vad det är du räknar, inte endast svar. Följande. Här ska jag räkna ut vad är både beta och delta. Och beta vet jag från det här. Den är mitt emot. Alltså är beta lika stor som den vinkeln på andra sidan. Det vill säga beta är lika med 50 grader. Om du vill kan du skriva därefter också att det har att göra med att det är en vertikal vinkel. Men delta. Delta igen så använder du att det är en sidovinkel. Om du jämför med en, sätter en linjal under eller ett papper under så ser du att den tillsammans med den vinkel som står där, de tillsammans har ett gemensamt vinkelben och de blir tillsammans 180 grader. Så delta är som sagt resten för att bli 180. Alltså, delta är lika med 180 grader minus 50 grader, det vill säga 130 grader. Lycka till med att räkna vinklar med hjälp av sidovinkel och vertikalvinkel.